Är det du som är den där Gunvald Larsson? Det sa jag när jag satte på bandspelaren, men ditt närminne sitter väl i förhuden. Polis, ta hit tavlan. Annars häftar jag upp dig på vägen och ramar in dig. Okej? Okay? Ska du sola eller knulla? Om Oberg frågar efter mig säger Polén som misshandlar snattare. Hej! Så, ska vi se om den passar den här. Så. Det är ju fan inga hål i den här. Förlåt, men du gick rakt in i betongväggen. Hur fan gick det? Ta av dig den här för fan. Där kan du ju inte ha på dig. Det är ju livsfarligt det där. Men vad jag pratar om, det är alltså de fullkomligt hutlösa priserna. För att värma upp ett sån här ställe. Alltså det är ju... Sälj det då. Förlåt? Sälj gården. Jag kanske ska påpeka att vi vårdar ett kulturarv med anri från Axel Oxenstierna. Ni får väl elda med adelskalendern då. Gunvald. Gunvald Larsson, polisen. Tyvärr, jag har inte tid. Beklagar. Så tar det tid. Du, har husrannsakan? Ja, kort stubin. Du ska med till station, säger jag. Med eller utan din löjliga jävla sidenimitation. Har du förstått vad jag säger? Lugna ner. Du får 3 minuter. Ja, okej. Okay. Det fanns inga brytmärken på vare sig dörr eller lås. Hur fan kom han in? Genom brevlådan. Är det här Arkiv X? Varför ska ni alltid krångla så jävligt? Först gick rocken sönder. Och sen höll han på att trilla ner från taket. Det är det som händer. Nej, men jag har ju sagt att... Jävligt trötta på ditt jävla skitsnack! Nu är det dags att börja prata, sörre. Släck cigaretten. Släck cigaretten. Släck cigaretten. Alltså, Josef är ju helt knäckt. Nu är du ute på jävligt hal is, kommissarien! Helt vilda slå... Gunvald! Dumma jävel! Tror du att vi fattar vad du håller på med, va? Va? Gunvald. Tror du är idiot? Du är både idiot och jävligt ful. Jag förstår att du måste våldta för att få knulla. Jag har inte gjort något. Det har ju ingen när de sitter här. Du vet, då har varenda jävel bara hjälpt gamla blinda kärringar över Skanstullsbron och gipsat överkörda katter och fan och hans moster. Då har ingen gjort någonting.